Välkomna till den här mötesplats svensk tennis med fokus på idrottars dubbla karriärer då, säger jag. Vi kommer, Lukas Linnér heter jag då, har disputerat just kring elitidrott och studier på högskolenivå, dubbla karriärer vid högskolan i Halmstad, och ska försöka ta igenom en liten berättelse kring det där. Ser fram emot den följande diskussionen. Men innan det så tänkte jag att jag skulle försöka ge er, man skulle väl kunna säga att lite som ett smörgåsbord. Men det är ett bra smörgåsbord. Det består ju av trevliga delar, men som på något sätt också hänger ihop. Så man liksom, när man går därifrån så har man inte bara ätit olika saker, utan man har ju liksom fått en hel måltid. Så jag tänker att jag ska försöka ge de mest centrala delarna kopplat till det här forskningsområdet. Men också sy ihop det till en helhet. På sina ställen så kommer jag kraftigt att summera, just för att ge delar men också helhet. Jag kommer fokusera mest på resultat, inte så mycket metod, men är det någonting som ni undrar över så är det ju bara fråga. Så med det sagt tänkte jag att vi försöker köra igång. För att då göra allting tydligt från början, vad är en dubbel karriär? Jo, det innebär att en individ kombinerar idrott och studier eller idrott och arbete. Det vill säga att man har en karriär med två huvudsakliga fokus. Det vi kommer att prata om idag kommer centreras runt idrott och studier i kombination. Det är ju många av er som, framförallt ni som medverkar idag, som kan mycket om det här. Men för andra som kanske inte kan lika mycket om det, så kan vi säga, varför är det viktigt med de här dubbla karriärerna? Jag brukar visa de här två siffrorna, att vi vet från forskningen att mindre än 20% klarar att hantera övergången från junior till senior i sin idrott. Och att den här övergången den sammanfaller med den dubbla karriären på gymnasie- eller högskolenivå för de allra flesta. Sen vet ni som jag också att det är väsentligt färre än 20% som sen tar sig hela vägen. Men det är en annan diskussion. Men vi vet också att ungefär 15-20% upplever anpassningsproblem eller svårigheter vid karriäravslutet, och att den här övergången till livet efter idrottskarriären, och att kombinera idrott och studier under idrottskarriären, det kan förenkla det här karriäravslutet. Samtidigt så vet vi att fler utbildar sig längre. Det finns någon typ av krav på ökad utbildning från arbetsmarknaden för att komma åt de här liksom mer intressanta arbetarna. Och svensk statistik visar ju att 1990 så var det var tionde person som hade studerat 3 år eller mer efter gymnasiet. Och idag är det mer än var tredje person som över 25 år har studerat så länge. Som doktorand, och när jag liksom fördjupar mig i det här, så tittar jag ännu djupare i vår fantastiska statistik i detta land. Då kunde jag se i våra statistikböcker att det var lika många 2000 som tog sin första examen inom högre utbildning som det var personer som tog studenten 1969. Så det här tyder på någon typ av förflyttning i mängd utbildning i samhället. Samtidigt så i våra nationella studier som vi gör, jag kommer återkomma till dem, så ser vi att elitidrottande studenter på högskolan, och de rapporterar en högre prestationsgrad i sina studier än studentpopulationen generellt sett. Det vill säga antalet poäng som man tar kontra antalet som man är registrerad på. Och här kan man säga att allt över 90% är att beteckna som högpresterande studenter. Och våra elitidrottande studenter, de rapporterar någonstans runt 93,5 som medelvärde. Och ska vi sätta det i jämförelse med studentpopulationen generellt sett, så ligger den strax över 80%. Så det är inte bara att man kanske behöver mer utbildning, men elitidrottsstudenter tenderar också då att vara bra studenter, vilket ju vi vet från gymnasienivån också att de presterar i sina studier. Dubbla karriärer har varit ett prioriterat utvecklingsområde inom EU sedan termen introduceras i EU:s White Paper on Sport 2007, och sedan 2012 då EU lanserade sina
europeiska riktlinjer för elitidrottarnas dubbla karriärer, där man också uppmanade sina medlemsländer att utveckla nationella riktlinjer baserat på nationell forskning för att skapa ett system där vi säkrar idrottarnas utveckling, där vi främjar en balans mellan träning och studier och där vi förbättrar idrottarnas anpassning till livet efter idrottskarriären. Så genom den dubbla karriären så kan vi säkerställa att idrottare inte upplever att de måste välja mellan att utbilda sig eller satsa på idrott. Vi kan i sin tur också skydda dem från en ensidig utveckling och vi kan hjälpa dem att hantera den här livsstilen som elitidrottande student för att på så sätt också då komma åt de här långsiktiga fördelarna med den dubbla karriären. Det senaste årtiondet så har Högskolan i Halmstad och Riksidrottsförbundet varit samarbetat i flera olika Erasmus Plus-projekt med koppling till dubbla karriärer. Ska man säga någonting övergripande om de här olika projekten så är det att de har fokuserat på dels vad studentidrottare behöver vara bra på för att lyckas, så kallade DK-kompetenser som var i fokus i det här Golden Education and Elite Sport eller GIS-projektet. Samt hur vi bäst organiserar stöd för dubbla karriärer genom att till exempel skapa utvecklingsmiljöer för dubbla karriärer som var i fokus i det här Ecology of Dual Career eller ECODC-projektet. Och det senaste projektet som pågår det kallas Dual Career for Mental Health och fokuserar på att öka medvetenheten och stärka idrottarens hälsa och välbefinnande. Som ni mycket väl vet så har vi ju i Sverige sedan tidigt 70-tal olika idrottsgymnasier som stöttar idrottarnas dubbla karriär på gymnasienivå. Vägen mot ett system för dubbla karriär på högskolenivå det startade omkring 2011 för att sedan beslutas och 2015 så utsåg man de första idrottsuniversiteten i Sverige kända som Riksidrottsuniversitet och elitidrottsvänliga lärosäten. Och sedan dess så har Högskolan i Halmstad haft ett särskilt uppdrag från RF baserat på ett erkännande att vi har lärosätesspecifik kompetens som kan hjälpa till att utveckla svensk idrott i stora drag. Så sedan dess så har vi i samverkan med RF kopplat till de här olika projekten och tillsammans med Rio och EVL till exempel utvecklat av de svenska nationella riktlinjerna för elitidrottarnas dubbla karriär. Som ju i grund och botten är ett svar på den här uppmaningen från EU. Och de här riktlinjerna sätter i nuläget en nationell standard för stöd och försöker inspirera lärosäten till att utveckla stöd i linje med rekommendationer från forskningen. Vi genomför också årliga utbildningar för att främja kunskapsutvecklingen dels för lärosätets personal men också för SF. Och vi genomför sen ett par år tillbaka den så kallade Rio EVL-barometern som är ett nationellt forskningsprojekt där vi undersöker studentidrottares upplevelser vid Rio EVL årligen. Och sen återrapporterar vi det till alla lärosätena och till RF för att stimulera utveckling i systemet. Och slutet av 2015 här, eller förlåt, början av 2015 så påbörjade jag då i mitten av allt det här som pågick min avhandling som jag sen presenterade och försvarade i slutet på förra året. Jag tänkte att innan jag går vidare ska jag säga någonting kort om Rio EVL och sen så ska vi börja zooma in kanske lite mer på avhandlingen. Men det finns ju en modell för organiseringen av Rio EVL som är tänkt som den organisatoriska modellen som beskriver vad Rio EVL är för någonting. Så i dagsläget finns det ju 8 lärosäten som är Rio och 12 som är EVL och 13 som är på väg in med Lantbruksuniversiteten. Skillnaden i väldigt enkla ordalag så kan man säga att ett Rio jobbar med hela modellen medan ett EVL är tänkt att jobba framförallt med den yttersta delen. Så de yttersta boxarna det ska ett EVL egentligen inte hålla på med, sen kan de göra det. Men behöver så att säga inte göra det. Men essensen i det stöd som någonstans ändå framhävs det är att lärosätena ska möjliggöra individuellt anpassade studier baserat på en policy för flexibla studier vid lärosätet och sen samverka med ett SF för att möjliggöra en elitidrottsmiljö. Och sen är det då tanken att lärosätena och SFN tillsammans ska arbeta för att hjälpa idrottare att balansera idrottsstudier och privatliv genom att till exempel integrera sina insatser
möjliggöra tillgång till expertstöd och främja utbyte mellan dels olika utbildningsnivåer, dels olika elitidrottande studenter från olika idrotter i vad vi kan se som en gemensam miljö för dubbla karriärer, vilket jag kommer att återkomma till. Sådana här gemensamma miljöer och att etablera och utveckla sådana här miljöer, det är framskrivet som en strategisk prioritering av Riksidrottsförbundet i deras elitidrottsprogram mot 2030. Så jag ska lägga lite mer tid på att kanske berätta vad vi har gjort där och vad som kan vara intressant att veta. Själva avhandlingen, den består av 4 olika delstudier. 2 som är gjorda inom de här EU-projektet. Och med det övergripande syftet att egentligen dels undersöka upplevelsen för högskolestudenter och deras dubbla karriärer. Men också göra en syntes av de 2 ledande perspektiven. Det holistiska utvecklingsperspektivet och det holistiska ekologiska perspektivet. Jag kommer återkomma till vad de betyder. Men målet att någonstans summera det i en stödmodell som kan hjälpa oss att utveckla ett sådant stöd. Ett ganska omfattande arbete som högskolan bestämde sig för en tid sedan att utmana mig med så här, kan du summera det här på 1 minut? Så jag tänkte att jag skulle dela den beskrivningen till er. Hej, jag heter Lukas Linnér och har disputerat i hälsa och livsstil vid Högskolan i Halmstad med min avhandling om elitidrottarnas dubbla karriärer, det vill säga att kombinera elitidrott med högskolestudier. Häng med så berättar jag mer. Har du funderat på vad elitidrottare gör när de inte tränar eller tävlar? Men många av dem studerar, ofta på heltid, parallellt med att de lägger 20-30 timmar i veckan på sin idrott. Att framgångsrikt hantera en dubbel karriär. Det handlar inte bara om att lösa idrott och studier. Det handlar om att balansera sin tillvaro på ett hållbart sätt. Vilket utmanas av olika scenarier och övergångar i karriären. För att klara detta så behöver studentidrottare olika kompetenser och strategier. Som att planera och använda sin tid effektivt. Men de behöver också flexibilitet och stöd inför stående miljö. Där idrott och studiepersonal koordinerar sina insatser. Allt det här har jag sammanställt i en stödmodell i min avhandling. Hör av dig om du vill veta mer. Så vad som är bra med den här summeringen är att den förser någon form av logik för att förstå den här helheten som vi försöker prata om. Men det som är nackdelen eller som brister är att den får ingen djup eller egentligen några detaljer för att på den förståelsen. Så egentligen det som är mitt mål här idag det är att försöka förse er med den förståelsen för de här olika delarna. Jag tänkte att vi skulle börja med att framgångsrikt hantera en dubbel karriär. Det handlar inte bara om att lösa idrott och studier. Det handlar om att balansera sin tillvaro på ett hållbart sätt. Så idrottars karriärer kan förstås som en uppsättning, faser och övergångar. Ni ser faserna här från initiering som barn till karriäravslutet. Och övergångarna är de här vertikala linjerna där junior till seniorövergång brukar kopplas samman med den här utvecklingen från utveckling till optimering. Det här är ju en normativ modell eller generell modell, inte specifikt för en enda idrott eller tänkt att kunna förklara utveckling över olika idrotter. Så när eller om de här faser och övergångarna sker, det beror ju på varje person och olika idrotter. Ni skulle säkert kunna göra den här specifikt för tennis mycket bättre än vad jag skulle kunna göra. Men medskicket som jag har här är att ska vi förstå idrottarnas utveckling så räcker det inte bara se till idrotten. Vi behöver även se till deras psykologiska, psykosociala, akademiska, finansiella och juridiska utveckling. Det vill säga idrottare utvecklas parallellt i olika nivåer genom hela karriären. Och vill vi förstå hur idrottare utvecklas, då behöver vi anta det vi då kallar ett holistiskt utvecklingsperspektiv. Det vill säga se hela individens utveckling och var de befinner sig i relation till olika utvecklingsnivåer i sin karriär. Zoomar vi i sin tur då in på den dubbla karriären på högskolenivå, då kan vi ju säga att idrottare de behöver hantera en mängd olika krav inom de här olika nivåerna, till exempel ökad mängd träning eller tävling, gå på föreläsning, högre studiekrav, etc. Men
den dubbla karriären handlar ju någonstans ändå om att kombinera. Det vill säga, vi behöver se till vad som händer inte bara inom de här olika nivåerna, utan framförallt också mellan de här nivåerna och hur de interagerar och skapar det som vi då kallar scenarios, vilket jag kommer att återkomma till. Så den centrala utmaningen som litterärande studenter har, det är att hantera tid och energi på ett sådant sätt att man uppfyller kraven inom och mellan olika utvecklingsnivåer. Det vill säga att man lär sig balansera sin livsstil som en litterärande student. Och optimal balans i det sammanhanget, det blir en kombination av idrott och studier som hjälper studentidrottarna att nå sina studier och idrottsmål, att leva ett tillfredsställande privat och socialt liv och upprätthålla sin hälsa och sitt välbefinnande. Vi kan därmed säga att upprätthålla balans kan ses som ett mål för elitidrottande studenter. Och med det sagt, tolka inte det här som att jag menar balans i form av en vågskål och att elitidrottande studenter alltid ska spendera lika mycket tid och energi på idrott och studier. Det är inte så vi menar. Balansen är dynamisk, den är individuell, men då och då kan den behöva vår uppmärksamhet när den utmanas av olika scenarios och övergångar i karriären. En dubbel karriärövergång, så menar vi samtida övergångar inom idrotten och inom utbildningen eller arbetet. Så till exempel att jag går från junior till senior samtidigt som jag går från gymnasiet till högskola. DK-scenarios, de introducerades först som ett koncept i det här Golden Education and Elite Sports-projektet utifrån en enkel arbetsdefinition att man ville utveckla en lista med svåra situationer eller perioder i den dubbla karriären. Det vi gjorde var att efter GIS-projektet så följde vi upp det med en studie där vi försökte tydliggöra skillnaden mellan vad är en övergång och vad är ett scenario genom att koppla samman tanken om balans som den centrala utmaningen och att scenarios utmanar den balansen. Så i den bemärkelsen vi försökte studera de här pilarna som jag visade för några slidesen och att de här utgör då i en lite mer utvecklad definition så utgör de en kombination av studentidrottares omständigheter som utmanar balansen. Och att de här scenarier som kännetecknas av sammanfallande åtaganden över de här utvecklingsnivåerna. Det här sättet att tänka, det adderar till förändringsprocesser som idrottare behöver hantera. Bortom olika typer av karriärövergångar så behöver vi också tänka kring olika scenarier som de här individerna kan hamna i. Och i det här arbetet så lyckades vi då skapa en taxonomi där vi identifierar 4 olika typer av scenarios. Där så att säga elitidrottande studenternas omständigheter kräver att de antingen upprätthåller idrott och studier, upprätthåller studier, upprätthåller idrott eller upprätthåller privatliv. Och det är, man kan väl säga, det är 2 saker här som jag tycker är viktigt att liksom poängtera eller peka på. Å ena sidan, de här olika typerna av scenarios, de pekar ut olika kärnutmaningar i den dubbla karriären. Och ni ser olika exempel på scenarios inom de olika kategorierna. Men det andra, det är att den främsta utmaningen är inte att prioritera, utan det är att upprätthålla. Det vill säga studentidrottarna, de hamnar i situationer som kräver att de prioriterar till exempel sin idrott. Men där utmaningen då blir att upprätthålla studier. Och det här har ju ändå, liksom, det här kan ju påverka hur vi ger stöd genom att vi kan hjälpa att identifiera i vilken typ av utmaning befinner jag mig nu och vad är liksom kärnutmaningen i det. Tittar man på data från våra studier, från det här GIS-projektet, från nationell data på RIOL, så kan man säga att överlag så hanterar studentidrottarna de här scenarios på ett medel till bra sätt. Troligtvis finns det mindre grupper som kämpar med att hantera de här scenarierna. Svårast att hantera är det som är rödmarkerat här. Studier visar på att det finns en typ av medelhantering av de här.
Men att ha ett rikt socialt liv vid sidan av idrott och studier och att hantera sin finansiella situation eller att kombinera idrott och studier med ett extrajobb, det är det som ofta förekommer som de svåraste utmaningarna. I den specifika studien när vi gjorde den här taxonomin så identifierade vi också två andra saker som upplevdes som extra svårt, och det var de som är orange markerade. Det vill säga att slutföra uppsatsarbetet och parallellt med det fortsätta träna och tävla. Eller när avgörande händelser i såväl idrott som studier krockar. Det vill säga när man har till exempel kanske ett mästerskap och parallellt med det också har en väldigt viktig tenta i sina studier. Då skapas det en enorm tidsbrist som också ger en ökad stress. För att i sin tur då klara det här så behöver studenter då ta olika kompetenser och strategier som att planera och använda sin tid effektivt. Det här var ju då fokus i GIS-projektet, fokus på de här DK-kompetenserna. Ett projekt där 9 olika länder var involverade, ni ser vilka som var involverade här, och projektlett från Bryssel av professor Paul Willemann. 2 huvudsakliga syften, dels vilka kompetenser studentidrottare behöver för att vara framgångsrika och dels vilka kompetenser deras stödpersoner behöver för att kunna stötta dem på ett bra sätt. Jag kommer inte prata om stödpersonernas kompetenser, men är ni intresserade av det så kolla gärna avhandlingen av De Vreugd från 2019 som summerar det på ett gott sätt. Men vad gäller studentidrottarnas kompetenser? Här gör vi en ganska stark summering. Här finns en rad olika studier, framförallt kvalitativa studier tidigare på olika färdigheter. Och det som är mest förekommande i litteraturen, det är förmågan att planera, prioritera och ta vara på sin tid, inkluderat att planera tid för återhämtning. Den stora skillnaden från den tidigare forskningen och GIS-projektet var att GIS-projektet var en stor kvantstudie då, med 3350 deltagare. Så 3350 studentidrottare som svarade på hur viktiga kompetenserna var och hur mycket de upplevde att de innehar eller liksom hur mycket de hade den här kompetensen. Här är några så här centrala medskick som man skulle kunna göra. Dels så kan man säga att vi gick från 100 olika kompetenser i tidigare forskning till att summera ner det till 38 olika kompetenser som då studerades. Och av de 38 så upplevdes alla, alltså de här 3000 individerna, upplevde alla de här 38 kompetenserna som antingen viktiga eller väldigt viktiga. Så det tyder ju på att man behöver en rad olika kompetenser för att vara framgångsrik. Din datan indikerade också på ett medel till bra innehav av kompetenser. Och framförallt att ju bättre upplevd kompetens, desto bättre hanterade man sin dubbla karriär. Och sen inom projektet och De Brandts studie så summerades de här 38 genom en faktoranalys. Så kunde man summera ner det till 29 kompetenser och 4 faktorer av kompetensen. Som då var förmågan att kunna organisera och planera, att ha bra social kompetens, att kunna hantera sitt sociala nätverk, emotionell kompetens i form av att kunna hantera stress eller tro på sin egna förmåga, och en karriärplaneringskompetens där man har en vision om var man ska någonstans och man framförallt kanske är beredd på att ha en plan för vad man ska göra beroende på vad som händer. Vi följer den här upplevelsen av kompetens i den här RIÖV11-barometern, och här kan ni se data från 2020 till 2021 och medelvärdena för RIÖV11-studenter. Och liksom samlade medskicket här någonstans är ändå att vi står oss väl i relation till andra EU-länder vad gäller våra idrottsstudenters upplevda innehav av sådana här kompetenser, vilket ju är en positiv aspekt. Men ni kan också se att de ligger någonstans mellan medel till bra i sitt innehav. Om vi skiftar så utöver kompetenser så behöver de också flexibilitet och stöd i en förstående miljö där idrott och studiepersonal koordinerar sina insatser. Så som jag sa, kärnan av stödet kring dubbla karriärer vid RIO och EVL, det samlas i det som är tänkt att vara en gemensam miljö för dubbla karriärer. Men vad är en bra sån här utvecklingsmiljö för dubbla karriärer?
Det var i grund och botten huvudsyftet i det här EcoDC-projektet. Sju olika länder, ni ser återigen vilka som var inblandade, koordinerades från Storbritannien när de fortfarande så att säga var EU-del av EU. Och vi gjorde flera olika saker i det här projektet, men kärnan eller det som liksom var huvudsyftet, det var att studera olika typer av utvecklingsmiljöer för dubbla karriärer och vad som kännetecknar bra sådana miljöer utifrån ett holistiskt ekologiskt perspektiv. Några av er kanske familjära eller känner till forskningen av Kristoffer Henriksen kring talangutvecklingsmiljöer, där man också tog fram det här holistiska ekologiska perspektivet, där Kristoffer och Natalia Stambulova samarbetade när han skrev sin avhandling som publicerades 2010. Det som det här perspektivet gör, det är att det skiftar fokus från vad individen behöver vara bra på till hur skapar vi en bra miljö som den här individen är en del av. Det vill säga, perspektivet ser utveckling som en social eller relationell sak. Det vill säga, ska vi skapa bra utveckling, då handlar det om att vi behöver optimera det sammanhanget som individen finns i. Det är det som är det viktigaste. Och att det föreslår att vissa miljöer eller vissa sådana här sammanhang är helt enkelt bättre eller mer framgångsrika på att utveckla elitidrottare. Den här forskningen sker normalt sett i tre steg. Först man skapar olika arbetsmodeller för att guida forskningen. Jag kommer komma in på exempel på dem snart. Sen gör man med hjälp av de här arbetsmodellerna ingående case-studier. När man skapar ingående beskrivningar av faktiska miljöer och illustrerar dem med hjälp av arbetsmodellerna. Baserat på att man studerar miljön i realtid, man försöker vara där när det händer, gör observationer, gör intervjuer och samlar in olika dokument som man sen analyserar. Och sen så illustrerar man det i det som kallas en empirisk modell. Det vill säga man går från den generella arbetsmodellen till en empirisk modell som alltså försöker illustrera den faktiska miljön utifrån de resultat eller data som man har samlat in. Och sen det tredje steget är att man gör olika cross-case-analyser. Det vill säga om man tittar på flera olika case så försöker man hitta vad framgångsrika eller bra miljöer, vad de delar för olika egenskaper. Jag tänker att jag ska försöka ge en lite mer förståelse in i det här sammanhanget. Så en sån här utvecklingsmiljö för dubbla karriär, det är ett målmedvetet utvecklat system som syftar till att främja idrottarens satsning på att kombinera sin tävlingsinriktade idrottskarriär med utbildning eller arbete. Återigen fokus på utbildning idag. Viktigt här då, alltså, det är inte vilken miljö som helst. Det uppstår inte bara ett sånt här sammanhang, utan det är ett målmedvetet utvecklat system där man har sagt att här ska vi försöka främja idrottarens satsning på idrott och studier. Jag kommer använda den studien som vi gjorde inom det här projektet på den utvecklingsmiljön för dubbla karriär som organiseras för friidrott vid Umeå universitet för att försöka exemplifiera den här forskningen. Och den här typen av forskning har två syften. Först handlar det om att försöka beskriva miljöns struktur och klargöra rollen och funktionen för olika komponenter och deras inbördes relationer. Och för det ändamålet så finns den här arbetsmodellen för UMDK eller utvecklingsmiljön som helt enkelt förklarar en sån här miljö som ett dynamiskt system och att den består av olika komponenter och deras relationer inbäddat i en bredare sociokulturell kontext. Så vi ser en sån här utvecklingsmiljö som att den har tre olika domäner, en studiedomän, en idrottsdomän och en privat eller socialt livsdomän. Och två nivåer, en mikro- och en makronivå. Och mikronivån, den kan vi förstå som den delen av miljön där studentidrottaren spenderar mestadels av sitt dagliga liv och att den innehåller personer och organisationsstrukturer som de har direkt kontakt med eller kommunicerar direkt med. Medan makronivån, det är den bredare sociokulturella kontexten som påverkar studentidrottaren indirekt genom olika beslut, bestämmelser och kulturer. Så studentidrottaren är inte nödvändigtvis delaktig i det här, utan det är någonting som sker runt omkring dem, men som påverkar dem.
Och sen den yttersta delen med dåtid, nutid, framtid, den kan vi förstå som att de här miljöerna är liksom bundna av tid. De har en historia, de har en framtid och en pågående nutid. De är dynamiska, de står inte stilla och miljön och individen är alltid så att säga påverkar varandra ömsesidigt. Så vi kan, ska man säga det på något annat sätt, så kan man väl säga att vi kan förstå det som en karta till att försöka förstå ett faktiskt eller riktigt sammanhang och att det hjälper oss att organisera vår förståelse av den komplexa verklighet som någonstans ändå en sån här miljö utgör. Och sen så här kan ni se den empiriska versionen av Umeå friidrott. Och vi kan prata jättemycket om det här, men jag har inte tillräckligt mycket tid för att ge er alla detaljerna. Men vi kan till exempel säga att ni kan se att det är en väldigt välkoordinerad miljö genom idrottshögskolan vid universitet i stark samverkan med kommunen och distriktsidrottsförbundet och hur de organiserar ett stöd till för dubbla karriärer som arbetar som en länk mellan idrott och studier och de nätverk som behövs för att koordinera det. Och så kan ni se den stora feta pilen som finns här som indikerar den viktigaste relationen i det dagliga stödet som då alltså är mellan idrottaren och tränaren. Och att det var tränaren som var den viktigaste kontakten för att hjälpa till att få idrott och studier till att gå ihop. Den andra syftet med den här forskningen är att summera faktorerna som upplevs påverka effektiviteten eller framgången för miljön. Vare sig den är hög eller låg. Till vilket den här framgångsfaktorarbetsmodellen finns. Så den här modellen den tar sin utgångspunkt i miljöns förutsättningar och sen illustrerar den hur olika processer, det vill säga olika dagliga rutiner eller aktiviteter, saker som vi gör i miljön och hur det tillsammans med filosofin hos stöd, processerna tillsammans med filosofin för stödteamet och hur det påverkar studentidrottarnas utveckling som idrottare, student och person, hur de tillägnar sig DK-kompetenser. Och man kan väl säga att filosofin hos stödpersonen det är det som är mest centralt i modellen. Vi kan förstå det som en uppsättning idéer, värderingar och uppfattningar om hur man bäst organiserar ett stöd för studentidrottare. Och sen så ses det som att alla de här olika komponenterna i modellen är relaterade till varandra och påverkar alla i sin tur miljöns effektivitet. Sett till då studentidrottarnas idrottsliga och studiemässiga framgångar, men även deras välbefinnande och tillfredsställelse. Och igen då så har vi den empiriska modellen för Umeå friidrott som överlag visar på goda förutsättningar, till exempel en förståelse för dubbla karriärer runt omkring i hela miljön. Också olika typer av nyckelprocesser som flexibel träning och studieanpassning från skolan. Samt hur filosofin för stöd centrerades runt en hälsosam prestationsutveckling och balans i livet med fokus på stöd för hela personen och att stötta individens förmåga till att driva sin egna utveckling eller det som på engelska brukar kallas empowerment. Och det här bidrog i sin tur till att studentidrottarna utvecklade autonomi, olika kompetenser och att de framgångsrikt hanterade sin dubbla karriär. Det har till exempel inte varit några dropouts under de senaste 3 åren. Så ser den forskningen ut. Och inom det här Ecology of Dual Career-projektet så genomförs sen en sån här cross-case-analys på 7 olika case runt om i Europa. Då. Det var såväl framgångsrika miljöer som var mer under utveckling. Och en slutsats som finns i det här perspektivet är att alla miljöer de är unika, men effektiva miljöer delar vissa egenskaper. Så här tittar man dels på vilka egenskaper fanns i de här framgångsrika miljöerna och vilka egenskaper kanske inte fanns under de miljöerna som var mer under utveckling. Och så identifierar man 2 så att säga metateman av egenskaper. Så dels en holistisk struktur där du säger att det fanns ett dedikerat stödteam, man visste vad man skulle vända sig till. Det fanns en integrering av insatser i hela miljön, välkoordinerat och att man jobbar mot gemensamma mål. Att det fanns en tydlig förståelse för dubbla karriärer och att man förstår sig på vad studentidrottare ger sig in i. Att studentidrottare hade tillgång till både förebilder och mentorskap och olika former av expertstöd.
Å andra sidan att det fanns en delad filosofi för dubbla karriär i det här stödteamet. Det vill säga att man hade en helhetssyn på individen, eller som på engelska kallar vi det whole person perspective. Man hade fokus på att stärka individens egna förmåga, den här empowerment som jag nämnde. Att man jobbade med olika typer av flexibla lösningar från såväl idrotts- som studiesidan. Och att man hela tiden var mån om studentidrottares hälsa och välbefinnande. Och att man i det här stödteamet hade ett öppet och proaktivt förhållningssätt till utvecklingen av hela miljön. Att man ständigt så att säga jobbade för att förbättra hela det här sammanhanget. Det går att säga jättemycket olika saker om de här olika egenskaperna. Jag har plockat med 2 slides till, så här ser ni mer information om de olika egenskaperna. Ni har egenskapen, beskrivningen av den egenskapen och sen en motpol eller en motsats till att få ökad förståelse för vad man menar med den egenskapen. Så här ser ni temat holistisk struktur och här finns en del av filosofi för dubbla karriärer. Så kan ni pausa och fördjupa er i detta om ni är mer intresserade av att fördjupa er i det. Det har funnits en kritik mot den här forskningen, att den har varit att man har valt ut effektiva miljöer och på så vis i förväg vetat om en miljö var bra eller inte. En sak som vi gjorde efter det här EcoDC-projektet är att vi gjorde den här studien på alfamiljön, där vi följde studentidrottares utveckling inom miljön genom övergången till högskolestudier, och på så vis utvärderade vi effektiviteten av miljön under tiden som vi gjorde studien genom uppföljande enkäter och intervjuer under det här året. Återigen, det blev en väldigt stark summering, men det man skulle kunna säga är att när man koordinerar en sån här miljö så att stödet i miljön matchar studentidrottarnas behov, det vill säga att man ger stöd där studentidrottare upplever krav i övergången. Och att man gör det här utifrån målet om att ha en balanserad och synkroniserad helhet. Med återigen fokus på hela personen och att stärka deras egna förmåga. Och att man samtidigt då ansåg att kombinera idrott och studier är något som främjar varandra. Då tog studentidrottarna sina studiepoäng. De förbättrade sin tävlingsprestation samtidigt som de då tillägnade sig sådana här DK-kompetenser och blev bättre på att balansera sin dubbla karriär enligt den uppföljande kvantitativa datan. Så medskicket från den här studien och slutsatsen som vi drog, det var att effektiva sådana här utvecklingsmiljöer för dubbla karriär, det är de som arbetar för att optimera sin struktur och kultur för att möta studentidrottarnas behov, hjälpa dem att utveckla sina DK-kompetenser för att i sin tur också upprätthålla sin balans i den dubbla karriären. Så allt det här har jag då alltså sammanställt i en stödmodell i min avhandling. Så vi ska börja försöka sy ihop säcken. Det finns ett stöd som växer fram, mycket stimulerat av de här nationella riktlinjerna och i olika nationella utbildningar som vi har hållit. Men mycket har hänt under de här åren, även sedan vi publicerade de nationella riktlinjerna. Så det fanns ett behov av att summera kunskapen och framförallt de här 2 ledande perspektiven, det holistiska utveckling och holistiskt ekologiskt perspektiv. Och det har varit en central idé att den här avhandlingen skulle kunna hjälpa till att göra en syntes av de här perspektiven. Men vad kan det egentligen betyda? I grund och botten så betyder det att vi försöker sammanföra idéer från olika ramverk, från olika projekt och olika studier i den svenska kontexten. Och att det kan bli en modell som kan guida stöd till idrottare i deras dubbla karriär. Och vad gäller stöd så betyder det egentligen att integrera ett fokus på hela personen, hela miljön genom hela karriären. Det vill säga att vi bryr oss om det betyder att vi bryr oss om samspelet mellan personen, deras nuvarande karriärsituation och miljön som den här personen befinner sig i. Jag tänkte att jag skulle försöka summera den modellen som en avslutning på det här sammanhanget och vad den modellen pekar på att vi kanske borde fokusera på. Så den här modellen, den är strukturerad som en pyramid inuti eller inbäddad i dels den nationella DK-kontexten och den lokala utvecklingsmiljön. Miljön och kontexten ser vi som dynamisk och föränderlig över tid, vilket indikeras av den här tidsramen som finns runt modellen.
Modellen syftar eller menar att professionellt stöd till dubbla karriär syftar till att hjälpa studentidrott att utveckla och upprätthålla optimal balans i den dubbla karriären. För att i sin tur främja deras strävan mot hälsosamma, framgångsrika och långvariga karriärer inom såväl idrott som livet som helhet. Genom att hjälpa dem att nå sina idrotts- och studiemål, leva tillfredsställande privatliv och upprätthålla hälsa och välbefinnande. Ja, upprätthålla balans i den dubbla karriären, det sker ju dock inte utan utmaningar. Därför så försöker vi rikta vår uppmärksamhet mot olika scenarier och övergångar som är kapabla till att utmana den här balansen. Och i sin tur också guida stödpersoner mot att hjälpa studentidrottare att välja de bästa copingstrategierna för att möta sina utmaningar och upprätthålla den här balansen i den dubbla karriären. Vilket baseras på en analys av mina nuvarande resurser och hinder. Inkluderat då vilka kompetenser jag har, vilket stöd som finns tillgängligt eller brist på det här i den miljön där jag befinner mig. Och här måste vi alltid ha med oss att vad som kan vara en resurs kan alltid vara ett hinder. En persons motivation kan driva den, men det kan också finnas en brist på den. Då kan det vara ett hinder för att jobba på den utvecklingen. Samtidigt som flexibilitet från lärare kan vara en styrka eller ett hinder. Utkomsten eller resultatet av ett sånt här stöd uttrycker vi i linje med en filosofi för dubbla karriär som tidigare har kommunicerats i Sverige. I att studentidrottarna blir vinnare i korta och långa loppet. Och med det så menar vi att de är kapabla till att hantera utmaningar som en sån här livsstil ställer på dem. Då är man vinnare i korta loppet. Men att de också känner sig välförberedda för livet efter idrotten. Då blir man vinnare i långa loppet. Och på det här sättet så blir den dubbla karriären en resurs för individens livsutveckling. Tittar man i sin tur då på mina studier och olika relaterade projekt och tidigare forskning så kan man koppla dem till olika delar av modellen. Ni kan se lite olika exempel på fyndar som tillsammans då stöttar utvecklingen av ett professionellt och för den delen kanske evidensbaserat stöd i Sverige. Utgår vi från modellen eller förhoppningen med modellen, det är att rekommendationen från hela projektet som jag har gjort eller den kunskapen som jag har sammanställt eller för den delen den presentation som jag idag håller, det är att den försöker stimulera er till att utveckla ett stöd med fokus just på hela personen, hela karriären och hela miljön. Med hjälp av den här stödmodellen. Och i det sammanhanget så stimulerar den här modellen då till stöd inom fyra fokusområden. Först och främst att optimera studentidrottarnas medvetenhet och NEK-kompetenser. Det vill säga vi behöver hjälpa dem att förstå sin dubbla karriär, vilka utmaningar som finns där, var de befinner sig i sin utveckling, att man utvecklas på olika nivåer och att det inte kan vara konstigt att uppleva de här krockarna eller utmaningarna som jag känner. Samtidigt förstå vilken miljö är det jag befinner mig i. Hur kan jag kanske använda den miljön? Och utveckla de kompetenser och strategier som jag behöver för att klara de utmaningar som jag har. En god sak att göra i det sammanhanget är att hjälpa dem att göra en planering för såväl idrottsstudier och återhämtning. Där man då kan förutse olika sådana här utmaningar eller scenarios i förväg, vilket vi brukar kalla integrerande DK-planering. Ett annat fokusområde är att optimera det dagliga stödet utifrån studentidrottares behov. Det vill säga vi identifierar vilka behov eller utmaningar som de har och så försöker vi organisera stödet för att möta detta. Det här betyder inte att vi ska ta över deras utmaningar eller att vi ska göra det till en räkmacka, utan vi kan jobba med att stärka deras förmåga att hantera sina utmaningar. Eller att vi jobbar med att vid behov ge den flexibilitet som behövs för att få det här till att gå ihop. Och då är det viktigt att det ges flexibilitet från såväl studierna som från idrottssidan. Ett tredje fokusområde är att etablera utvecklingsmiljöer för dubbla karriärer och att optimera det struktur och filosofi för stöd. Här handlar helt enkelt om att arbeta med de här centrala egenskaperna som forskningen har visat och försöka förbättra eller optimera det sammanhanget som individerna finns i.
skapa sådana här stödteam, optimera kommunikationsvägarna eller diskutera och synliggöra vilka värderingar är det som ligger till grund för det stödet som vi faktiskt ger. Och det fjärde är att arbeta med olika intressenter för att optimera de förutsättningar som finns för att studentelåtare ska kunna satsa på sin dubbla karriär. Inte minst så vet vi att den finansiella situationen är en utmaning för dem. Där kanske vi tillsammans måste jobba för att kunna få till en förändring. Jag har sammanställt lite olika de mest centrala referenserna, inklusive de som då finns till min avhandling, för den som vill fördjupa sig ännu mer kring det här. Och med det sagt så säger jag tack, och så ser jag fram emot en intressant diskussion. Tack så mycket.